Rimmer, vill du ha en sniper? Vilken färg är den? Grön. Jag har en grön. Glim, det finns en sniper om du vill ha. Okej, nu är jag live i alla fall. Vad ska ni veta? Var inte det tidigare? Nej, jag glömde trycka på send live. Ja, var det Glim, därför det är sniper här. Nej, jag har en blå. Vilken färg är den? Den är grön. Ah, okej, jag har den. Ja. Oh, jäklar, den där stolpen. Jag är 37 metall av den där stolpen som man slog två slag på. Va, det var någon som sköt med burst här framme. Var det? Det är inte den skärmen. Men Vimme, gå in på min kanal och se om det är bra eller dålig grafik på den. Jag ska kolla. Jag är laggit nu. Och det spelas ju in på din skärm. Din spelskärm så. Ja, jag vet. Fast det kommer att vara lite bättre. Vad sa du? Ja, jag ska gå in på prenumeration. Åh, Glim, det visar att du är live. Oj! Du är live! Är det bra grafik? Är det bra grafik? Tagga 100! Eller, okej, okay, kom här. Det är fan bra grafik, Glim! Yes! Oj, vad asnära på! Där skitunge jag taggade. Glim, du måste kolla chatten också. Nej! Mom, kom, Glim. Glim! Jag vet, men jag höll bara koll som inte... Fy fan. Alltså Glim, det här kommer bli jävligt bra. Grafiken är fett bra. Tycker jag. Och den är bra. Tycker med bygg. Och ljudet är också bra. Och nej, jag har bandage. Jag har bandage. Okej, han längst fram i samma skin som mig. Och det är ganska tryhard skin tycker jag. Och då går in på green screen. Han får samma lite batterier. Ja. Jag håller på att ta telefonen. Lass, jag ska bara gå och säga det till pappa. Åh herregud! Jag skulle se, jag såg det till mamma. Okej, Ville Game Whiter, du vill ställa med Ville efter den här. Fasen har ni inte. Jag förstår ju hur skit. Jag blev lasad. Jag har bandage. Oh, well. Nice! Oh my god! Jag tror att alla spejer mig. Åh, vad förrigt, vad förrigt. Det var bra. Ja. Jag går in på YouTube och sen går in på... Så är 11, nu kan jag kolla. Ville, kan du ta av? Jag är live nu, sida. Sorry? Jag är live nu. Vi kan kolla. Ville, Sasso, Niklas, Ville och Chris. Varför sitter jag? Vänta Glim, jag ska prenumerera på dig då, vad heter du? Jag kan säga, skriv Niklas med stort A, eller med stort R och C, det står som CK. Där, vad skriver du? Nej, vad Nick? Nej, vad kollar du på? Niklas med... Glim, kolla i din sån här webcam. Kolla i och din webcam. Ja. Och sen, mellanslag Milly. Du kollar med ögonen, Glim. Tysk, vad? Och sen, I. L.
i. I. Och sen mak i. Mak i. Där, Fortnite. Gärna glömmer. Subba på. Där, Fortnite. Gärna glömmer. Oj, men alltså jag tycker jag är kicking out, jag kan inte. Nej, men du är super ready, det blir det. Oj, men jag kicking out. Jag väntar, jag är kvar. Jag väntar. Jag går ut till streamglip. Jag glömde så gullig. Jag kom inte in i någon match. Du tror att... Ja, nu kom jag in i en match. Jag med. Jag är på väg. Nej, jag kom till lobbyn. Ja, det kommer jag också komma. Jag ska ta pappas telefon och subba på det. Lille, varför skrev du hej? Nej, men jag skulle säga att jag var där. Jag brukar skriva haj. Haj. Lim, vad skrev du? Lim, mamma var in och kollade på din stream. hur många subs har du? Det var 2 prenumeranter. Vilka är det som prenumererar? Jag går. Jag är också prenumererar. Det står bara inte nu, det kommer säkert stå om ett tag. Och så ska jag sätta på notiser. 3 tittare är det, alla vill titta. Ja. Det är riktigt glöj. Glim! Så jag glim med domina ville. Vad är det? Fattar du om jag ska säga sådär? Fattar du vad du menar? THE. I chatten, kolla chatten. Har du 2 vetare skärmar? Ja, då. Han läser chatten på en. Det är jättesmart att ha en typ laptop och läsa chatten på det. Det här är också smart. Jag vet. Vet du vad som hade varit snyggt? Om man hade sett den här skärmen som är bredvid mig, uppe här på väggen. Nej, det jag vill ha min tv där uppe, men det går. Lina satt och skrev. Du kommer bli känd, Glim. Men Glim, fattar du vad jag skrev? Nej, du skrev... X-on. X-on. Ja. Och då skrev jag... Nej, du skrev... då skrev jag... Du har Mikael Grand. Det är min pappa. Jag kommer att ansöka på det här om du kommer lägga upp videos. Jag skojar våra. För att icke få pengarna. Alltså, om man tjänar pengar. Och sen ger han bok till dig, eller? Seth hade... Du vet, Wipe Seth. Han hade typ 1000... Och det var... Han hade typ över 1000 sådär. Det var folk som gjorde 200 kronor till honom, sånt. Ja, och så har varit folk som är 800 och sånt. Nej, det var typ... Det var runt 200 de där. Det var jättemånga som började 200. Ja, glimde folk i vårt hus. Ett stort pass. Han är ett uppe. Högst upp. Om någon tar Ville skog så går vi botan. Ville, du kan få loota här, för jag har inte lootat allt här. I den här stora ladan. Ville, jag drar och botar dig. Och jag hittar. Vilken blir ett nex. Ville, jag drar och botar.
in där lite grann. Kan jag få presenta? Eller din tjocka om du vill? Nej, inte. Reboot inte än. Någon får komma till mig. Någon får komma till mig. Jag kommer till dig. Ta presenter och basic. Tack Wilmer, det var en vet du, sån där John Wick-vapen. Ja. Det var buss. Ja, du vill ha en big shield. Jag lämpar den här inne. Ja. Eller nej, glim över. Vi får komma till dem. Jag tar med den och ger till glim. Jag kan ta med den och ger till glim. Nu jag med en big till dig. Du är lån. Och jävla det är lån. Det är lån. Det är en som spammar och en som skjuter mitt här. Spammer med sig. Vill du hjälp? Jag har nomad. Droppa fingret. Kan jag droppa den? Så. Ta dem. Vill du ta? Gå ut och ta dem. Och det går för Rico. Han knockar. Det är en sting här. Det är en nära här. Han är eller han är broken shield. Jävlar. Nej, jag tog, han är ingen broken shield. Jag taggar 30 shield. Vänta, här. Jag är död. Just det. Vilmer, resa. Vilmer, du resar. Ja, han står. I grundtan. Han såg oss. Va? Eller? Oh shit, det kommer. Ja. Jag tog två. Bra boys. Jag behöver vapen. Jag får finta. Eller vi ligger med kit där borta. Finisherna, ha bra här. Här. Vart ligger med kit? Vimmer, gå för reboot. Vi gråder. Du, Ville, kom. Vimmer, gå för reboot. Jag har pistola. Ja, har du köpt ammo i en januari? Ja, det har jag. Och sen när det är för mycket subs, då kan du köpa custom games och köra sommars nu. Nu whiter ammo. Hur många subs måste man ha för sig? Man behöver ingen. Men du kan bara, man måste typ göra något konto eller någonting. Jag vet inte fan vad man behöver göra. Men då kan man ju vara typ tre in i ett game och köra kast. Nej. Och så säger man att man bara får vara inom ett visst ställe. Och det är som ting. Det finns en, jag droppar den och lägger. Och du vickan. Och lägger jag en wiki där då, eller? Ja. Jag ska bara lota här, det är inte helt skönt. Jag vet, någon hoppar in i den tror jag. Jag får den när jag fightar. Kolla, den här pickisen är asnice, jag fick den nyss, fick jag. Han hade en, vad heter det, en grå SMG och en grå punkt. Jaha, nej då. En grön SMG. Jag vill inte ha den. Någon som vill ha en grön tack? Nej, jag vill ha en grön. Glim, jag kan gå mot den. Nej, ja, låt. Det är grön tack. Så vill jag, du kör väl på tangentbord och mus? Ja.
Det känns jättesvårt att köra på kontroll. Det känns som svensen är så låg. Ja, men jag prövar att köra på kontroll. Jag kan inte bygga eller något. Kliv. Jag vågar. Lim kom, eller jag kan komma. Ja, jag får stanna. Jag ska bara. Är det folk komma. Eller? Nej, det är stenarna. Ja, jag är nog tittar just nu. Men det. Men tittar du nu eller har du gått ut? Ja, tittar inte. Ja, det var rätt. Är du också? Jag tittar inte. Det kanske är Vilmers mamma. Hon duscher, tror jag. Glim, kan jag få en sån där? Glim. Åh, oh, ja, min drumgun. Nej, det är min. Jag har en. Det är olotat och risky. Glim. Det är en blå, Glim, jag har en blå tack att jag under vill ha. Ja. Det var det inte alls. Okej, Ja. Och gå mattan och mattan. Ja. Ville, kan du spela efter att vi kväll fika? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Jag vet inte vad klockan är. Klockan är sådana laserklockan. De är asmycket. Varför skjuter emot dem? Jag tror att jag kommer att få bästa drömmen. Det var hitat. Är det någon som har snipat? Jag vet. Vad var klockan, sa du? Det är 10. Jag tog bara en macka till kvällsfika. Och jag äter kvällsfika i mitt rum. En folk. En. Eller, vill man sitta runt på den här, det blir källaren, eller har du ett rum? Jag sitter runt på den. Alltså de har tackat mig. Då sitter Grim med där jag sitter. Gå hit och ta sen. Hon var framme. Jag sa ju att hon var fast där. Är det? Ja, för jag ser inte vart då. Jaha, de är... Berge, det är 2 per. Det var 2. Jag går här nere. Visst är de dåliga, eller hur? Ja, de är jättedåliga. Bakom dig, bakom dig. Här. Any craft. Här. Jag taggar ändå. Vidare. Bort. Nej, det är inte två. Den är knockad. Det är 2 till. En finisher. Jag hatar lasersvärd, jag var typ damp. Ja.
And also din mamma streamer eller sin pappa. Hallå, vad är det som är det? Du kan ta våra kort. Ska jag vinna oss? Nu springer man någonstans och rör oss. Så mycket. Jag kan lika. Jag kan lika. Jag har like. Du har en gillar jag inte. Jag har. Oh my god. Ja, vänta, jag kommer. Jag ser om jag kan ta in fikat. Alltså, jag blev killstilla på er. Jag har 4 prenumeranter. Oj. Så jag är rik på prenumeranter. Och så här under står det Lilla var 3 prenumeranter. Vad sa du? Jag har bara 3 prenumeranter. Har du det? Ja. Ja, men det kanske är för att jag har... Det här är, det är pappas konto jag har på min telefon. Jag hade en. Det är gott med kvällsfika, det är en pizza till kvällsfika. Vänta, äter du pizza till kvällsfika? Mm. Jag äter aldrig kvällsfika, ibland bara. Jag äter tidigt. Trots det. Men jag äter typ 7. Jag vet, du äter asen, tycker jag. Ja, det tycker jag med. Jag hade velat äta. Vi äter typ 5 eller? Han 6. Jag äter 7, 5 eller 4 typ. 7, 8. Jag äter 5 eller 6. Jag äter 7 eller 8. Kolla. 4, 5, 6, 7, 8. Jag äter ungefär 5, 5, 6, 7 eller 8 typ. Jag brukar äta typ 4, 5, 10. Jag vet inte, jag brukar äta 10. Åh, oh, fint! Men du brukar också äta. Ja, fast du brukar äta vid fint. Det tycker jag. Fast det är så nice, för då hinner man va- spela lite. Åh, oh, en Målen står här. Snabba för att dra is åt. Ska jag bara ha ljudet någon kväll? Jag är en pistol och en grön tack. Du har lootat lika länge som mig. Mm. Och du har typ dubbelt så dålig loot som mig. Ja. Och det beror inte på hur länge man arbetar. Jag vet. Jag har Grand Burst, Epic Tack och... Jag har någon sniper. Jag har fått över Tim och han är gud på sniper. Jag körde med han.
Jag och Melvin är ett namn. Han har... Han prickar varenda skott, allvarligt gudomlig. Lina, om du är gudomlig, kommer ta snipan. Fim! Ta min! Jag kan hålla min. Fim, du vet! Det är alltså, din loot! Jag såg vår psykiskt i snabbt. Jag kommer, jag ska bara... Jag ska slägga ut den här presenten. Jag... Du får lägga fel i, det vet jag. Ja, jag har den. Ja, jag har till lägga fel i. Kan jag få den? Det var bankrön. Tim, om jag får din legend penny. Jag tar den du vill. Då får du min. Nej, jag ska just bara. Ah, vill du ha den eller? Nej. Nej men Tim, du får min båt. Vilken färg? Har du har droppat den? Va? Har du har droppat den? Eller droppar eller droppar den? Liv, det är minit där borta. Jag får drunkan den som tog den. Jag har inte. Där jag droppar den för dig. Vimma, kom. Vimma, har du, eller, Orre, har du en grön? Ja. Ja, en mini här. Inte mini, jag droppar en mini där. Jag behöver bara sniperskott. Men kan jag få något? Jag har bara... Ligg om, det ligger sniperskott här. Tänk, Liv, det är mini här, kom. Vänta, men det är mini här också. Och men kan någon bära den då? Tack. Vänta, du måste sätta kul. Kan någon komma till när och bära minus? Jag kan bära minus. Om du kan ha bandage eller med. Nej, men jag håller fyra. Jag har ingenting. Mando. Den är där. Har du en pistol? Mm. En pistol fanns det. Alltså har du blivit bra på att titta på er? Där. Och det. Han börjar till E. Och är det bättre än vad du har på? Jag tittar också på E. Gör du? Ja. Scroll wheel har du reset. Klockan och vapen, klickar ni igen. Hur mycket ping har du? Jag tycker ett och klockan och vapen. Jag kommer till bäst om jag får lägre ping, för jag spelar på typ 60. Jag spelar på 0 ping på fördel. Just nu har jag 50. För en gång, då var det så synna har vi upp. Jag hade 0 ping, jag hade inte gjort någonting eller något. Men just nu har jag 50, men jag brukar spela på 25 till 30 ping. Man ska spela på 0 ping. För då, man tar väggarna lättare och allt. Jag vet. Men de har ändrat dem, Nej, det är såhär, det är coin flip. Är det det? Det är coin flip. Det är såhär, ja, jag tror det. Så man behöver tur för att väga väggarna. Kom. Ja, men vi drar till mitten och... Ja. Nej. Titta, här. Jag kommer här. Ja, det är olota på mitten av ön. För det är... Såhär. Jag ska bara bygga en här som är spåsande. Kalle, jag ska bygga. Du bygger, jag står, och sen edit. Och sen resetter du och sen gör du så. Jag har fastnat. Sådär. I farten. Nej, vänta. Jag måste ta lite mer fart. Ta lite mer fart. Alltså jag fastnar för kolla. Jag typ tar de två. Jag tar inte den där. Då. Utan jag tar... Vänta, nu ska jag förklara. Nu jag failar. Vi sätter. Det är oroligt att ha mitten ön. Alltså kolla, jag missar den här i hörnet. Ja. I hörnet eller den som är... I hörnet. Längst ner. Åt höger. Jag var typ över den, ja. Ville, be dina föräldrar och Hampus och säg att de ska stå upp på Glimms kanal.
Inte just nu. Men jag vill ha min pappa också. Ja, men han har pappa. Ja, så han kan inte skylla. Jag och mamma och han får skylla. Ja, det är minis här, här. Kom hit, kom hit, kom hit. Glöm, kom hit. Vänta. Jag åkte sönder alla väggar och sånt. Ja, jag ska snipa. Har ni sniper? Glim, kan du droppa lite sniper ammo? Jag är. Ja, du kan få. Jag hittar alls många sniper. Nu har vi lite mycket. Jag hittar en epic burst. Nej, det är mycket sniper. Vilka har du? Jag har sju. Jag tycker på lite. Oj. Här. Jag hade 37, så jag droppade. Vilka har du gjort? Jag har 6. Ja. Okej, okay, du kan få, kom. Oj, den slår. Den, jag behöver typ... Jag behöver... Har jag drar in i cirka. Jag är nästan A-H, jag har bara en P90 som har... Åh, man så får han in i H-H! Men är det folk? Ibland så här... Jag har 3 medkits, jag har 3 medkits. Han är så jävla långt upp. Jag har 3 medkits då. Jag vet inte, han var killen framför oss. Som knockade. Ja, men det var han som sköt mig. Jag har fått bak i också. Hörni, kom, vi drar in i zonen. Ja, spring. Sa du snösnor? Oh fuck, det är folk! Nej, snubbar, snubbar, snubbar! Han är bort, han är bort. Det är taggat. Åh, nej! Han är inbottad, han är inbottad. Det, nej men alltså, det är andra. Den här snubben är bort. Den här snubben är bort. Och den där molten, det är också, han är inbotta, jag lovar. Se, han är inbotta, han är inbotta, han är inbotta, han är inbotta, jag lovar. Pröva gå fram, pröva gå fram, pröva gå fram, han är inbotta. Jag bara, jag sprang där och sköt på den andra, bara tre dinkar med i huvudet. Det är två bakom där, Glenn. Oh my god, det är folk som är här. Pröva bara gå fram på denna morgon buss, det kommer bli en bort på en fan. Du ser, du ser. En bort där. En bort där. Bara åk mot luna. Du ser, en bort där! Han vinkar in hela tiden. Och det kom, jag simmar in. Han är inbottad, han är inbottad, han är inbottad. Vinnar. Väcker hon mig? Ja, där är det. Fritt! Kolla han, han, vänta, kolla på han, kolla på han, kolla på han, kolla på han. Det är inte han, det är inte han. Den där killen, stjärna. Nej. Jag har gjort det! Ja, bra. Jag ska också hålla mig att inte säga det. I'm gonna take my horse to the old town of... I'm gonna... Han har en mugg. Hallå där.
Men ni måste gissa hur många ön det här är. Gissa hur många ön det här är. Jag sitter på Pringles. Jag är på Pringles. Jag är sugen på det för att äta det. Tyst. Okej. Det är så många ön jag har skrivit i chatten. Det är så många där. Grim, kan du ge mig mat till mat? Ska du mat? Kan du ge mig till mat? Till mat? Mat! Mat! Mod. Vet du vad det är? Hur man gör någonting mod. Okej, Vimme får ut som vanligt. Hoppas han tittar. Då är Liva. Nej, han får ut. Hoppas han kommer han tittar. Ja, han får få han ut. Det är ju en riktigt nice bug. Det var bra för miljön. Och rälar oss ännu. Ja, jag glömde att jag pratade om ännu. Issing White, hur ska vi spela kreativ eller inte? Säg att han vet att han har gjort på någon. Ring alla och säg att alla har bara subbat på nya YouTube-kanal. Niklas någonting. Om Vimme vill köra kreativ, för han gillar och brukar inte gilla kreativ. Jag vill köra kreativ. Ja, det är jag som bestämmer vi ska köra. Åh, jag fick en sån där noob-låda, gissa vad den heter. Det är... Jag sa inget, den där lasersvärdlådan, som sänds. Försök kreativ. Vet han att du har en YouTube-kanal? Jag har inte hunnit. Ja, men det är inte. Jag kommer på inte subba. Okej. Vänta, vad sa du? Niklas. Åh, din... Niklas. Vänta, säg bara. Så där jag har. Va? Vänta, säg bara. Vänta, hur står det? Jag vill inte säga nå. En barnvän-kanal. Det är med CK. Det är väl klart. Men du menar, är det stort M? Ja, det är stort M. Okej. Vad ska sen mellanrum? M. Är det stort M i bilverk? Ja. Ja, stort M. M, N, I, N, N. Eller? Är det låt? Eller Millimäki. Det är Milli med I. Ja, det är väl. Är det för? Är det för I eller I? Eller kan du invita? Ja. Jag hittade inte. Var är din ikon? Vad sa du? Jag kan inte heller hitta din. Jag har ingen typ ikon så, men... Hur ser den liksom ut? Nej, men det är typ en lila gubbe. Det står live på den. Jag hittar inte Vilma. Nej, men du det är ett lila N. Det är ett lila N. M. Det är ett lila N. M, L, L. Sen I. Det är... Här. N... M-I-L-L. N-I-L... M-M-I-L-L-I. M-I-L-L-I. Och jag sa med I. Jaha. M... M-A-K-I. Ja. Har hon ett?
Alltså, men jag kan inte hitta mig. Du, nu ser jag. Kan du invita Vimme? Vad? Jag inviter han så där. Hur kommer du hitta? Jag likar, jag dislikar, det ska jag. Vim! Vad är det? Da. Om vi låter hans röst så himla låg. Kan han höja den? Vim? Ja? Titta i chatten. Chosen Booga eller Tiny the Sweep? Jag tror verkligen det. Ja, jag tror att det är Chosen Booga, för den där hade inte du... Vim, gör mig moderator, gör mig moderator. Hur gör man det? Nej! Jag ska bara ringa Vim och säga att han är jobbig. Bara för att säga det inte och säga sluta invite oss typ. Vad gör han? Ja, Vim, han spammar oss. Kan du invita han? Visse? Jag vet inte. Det är en typ bara laggar i dig. Vad sa du? Vim, vad gjorde du för att börja? Jag vet inte. Snack om att jag är jätteliten här. Ja, men vi hittar dig inte. Men vi hittar ingen dig. Och säg, Glim, säg till Vim att jag har invite han, för det har jag. Ja, han bara... Glim, jag går ut i din livestream, jag går in på bil istället. Okej. Vet du vad han sa? Han bara, jag ser på din livestream. Fan, invite mig, helvete. Sen la han på. Ja. Ska Teemu få vara med? Och så säger vi att det är en barnvänlig kanal. Ska Teemu? Eller vi måste att det var bra. Jag invitar Teemu. Vad gör du? Oj. Hej Teemu, jag är live nu. Hallå. Och det här är en barnvänlig kanal, så du får inte svära. Vadå? Det kör lite ibland. Glim har startat en YouTube-kanal. Han lajvar. Så gå in och subba på honom. Det kommer inte upp. Är det en bomb? Teemu. Ja, vadå? Glim, var är det Glim? Jag kommer att subba på honom. Han heter Niklas Melinder. Någonting. Millebär. Glim. Ja, Glim. Glim, såg du min gain nu? Ja, det var snygg. Där, vadå? Vem gjorde en gain nu? Tem. Jag. Vart då? På badet. Är det då, sa du? Ja, men jag går och kör med Hampus. Nej, där men vi ska köra kreativ. Vi ska köra kreativ. Ah, vi ska köra klart. Teemu. Kan du invita, vad heter det, Vimme? Vimme. Ja, jag gör det. Vimme och Hampus. Ja. Oh, ja. Vilmer, varför sa du så? Inne på din livestream. I vart med för helvete, så la du på. Glim, jag är inne, du behöver inte kolla. Jag vet. Hallå, vad heter du? Du tittar efter Hampus. Niklas Myllemäki. Du tar väl sen... Teemu, jag kan skicka på Snap. Jag kan skicka på Snap. Men okej, Niklas. Ja. Va? Niklas, hur många videos har inte du försökt lägga ut? Niklas, nej, vadå? Men, nej, men det är Nicke. Vi försöker men Teemu, det är White. Jag skickar en bild alla på Snap. Alla är tysta förutom Glim. Glim, vad heter du? Teemu, jag skickar en bild på Snap. Vad heter du? Nej, men jag skickar på en bild. Vimme skickar på Snap. Ah, det är så bra. Okej, det är stort.
Ja, Niklas. Isa, jag skickar på snap. Ja då, skickar på snap. Nej, jag är vid dig. Kommer det, det är folk på taket. Det är folk på taket också. Två stycken som satsar på mig. Voila, baby. Jag är död, jag är död. Tagga den andra 100. Jag blev sönder lasrad. Jag lever. Ja, du är död. Ja, där hittade jag. Ska jag byta den då? Vem är Lina om du kan? Vänta, har du din kanal på mobilen? Eller kan du koppla till mig? Ja, vem då? Det är min mamma. Jag har inte sett. Eller din mamma för dig. Nej, men det är samma. Det är samma, vet du, e-mail. Det är för folk är inne i din stream. Det är därför det låter mycket. Ja, ni får in. Hörrni, slå av ljudet på, vad heter det? Jag ska glida. Liksom, kan du gå in på din mobil och liksom typ lägga ut din vad sa du? Vänta, har du liksom din mobil? Nu ska jag alla nu. Det är en mycket kreativ. Ska vi köra red versus blue? Ja. Nå. Ja, eller, okej. Du får bestämma. Då kommer det tre mot tre. Jag vill att det ska bli jag, Isse, Orre, Ville och och Vimme. Men inte Theo. Nej. Vadå? Ingen. Vadå? Men väljer man lag? Väljer man nej, lag? Det blir random lag. Och så blir det. Jag kommer inte bli med Grimrock och Ardor. Jag laggas ut säkert. Men varför sa ni inte Teemo då? Det var min jobb. Jag kommer bugga ut om inte jag blir med Grimrock. Alltså, här känner jag mig lite utanför här. Det var bra. Allt är ju bra. Jag känner mig lite utanför. Det här är mitt husdjur som jag har haft med mig jättelänge. Jag känner den som heter typ, vad heter det? Nej, den där heter Björn. Alltså, du har försökt göra jättemånga livestreamar. Jo, men det var för att det var när vi skulle... Det var bara när... Det var bara att de testade bara då. Ja, jag ska. De testade bara. Ska du byta till XT-klipp? Men det var Nicke. Nicke dator till det. Nicke dator. Jag vet inte, ska, om du byter, kom byta till extra klipp. Min första stream. Men Ville, det där var... Kolla. Men Ville, det var bara, han filmade bara sig själv då. Han fick inte igång och filma spelet. Diagon? Ja. Är du riktig Diagon? Ja. Vadå? Isse, du och jag! Yes! Men jag har inte ens kommit in än. Ja, men kommer starta om. Should we red versus blue? Jo. Men, vi ska starta om. Det är jag mot Åre mot... Jo, för Ville och Teemo ska jag också vara med. Jag är rädd. Ja, de har aldrig gå in. Ville är på vårat lag. Vi ska starta om. Vi ska starta om till... Teemo är på vårat. Nej, vi är utanför. Jag kan inte göra. Gå till hubben. Jag vet inte, jag ska bara klä på de här nu sen. Okej, gå till hubb. Men stopp, hur länge ni kan vara här? Vi ska bara bli och grinner, då startar vi om, för vi var i samma. Nej. Jo. Nej. Isen, det var bara för ditt blev lag. Ja, men... Eller... Ja, jag sa ju det. Vi startar om och sen... Ja, men vi kör tillsammans med samma lag. En game. Tryck inte. Hörrni, gå till hubben, för vi gick in på en annan. Ja, men alla, okay. Ni alla
är det den som du har? Nej, jag har inte den här. Två personer inte inne! Ja, men chilla, jag trodde vi skulle köra ut. Hallå, är det någon hemma? Please, stand your seat, don't move. Start in. Nej, men jag är med, hörni, jag är med. Det är vi alla som inte har, vi alla som inte har. Jag gillar det. Så, då kanske vi har. Det är bara glimt med våra slag. Det är bra. Hur bra glimt. Och det är knockad. Det är bäst. Och det är crack. Ja, vet du det? Vi ser jättarna. Nå fejsen. Det är bara glitzmål. Alla är bunkit. Det är jag, Wilhelm Granholm. Får man gå in i varandra spåne? Jag kommer gå in. Nej, det får man inte. Jag gick bara in i era spån för att hämta en pump. Jag fast under pyramid. Taggade, vänta, Timo, är du jungelska? Glim, jag är knockad. Jag vet inte. Jag är jungelska. Ja, okej, jag fick dig. Vänta, Glim, är knockad? Ja, tidigare. Var är inte Timo då? Jag dödade Timo. Vem är du? Jag heter Wilhelm, jag har gått i Glim och Timo. Han är Jack. Okej, kom igen, du är min broder. Jag älskar dig. Nej, jag är inte. Det ska du få åka sig då. Jag var one tap. Jag tog Timme. Okej. Nej! Ja. Jag var one tap. Nej, jag behöver hjälp! Men jag ska dra så. Ingen behöver mig! Förlåt. Jag hörde inte. Vänta, jag måste fixa en sak. Ingen behöver mig, jag är inne i en boss. Livet är det, isa i alla fall att det händer. Nej, jag inte alls. Aim just don't work today. Det är bra oss som leder. Hallå, vi leder in. Vad bra. Nej, en. Då vill jag komma. Det stämmer inte. Ni har åtta kills. Och vi har... Alltså, mitt aim sånt här. Han kommer. Jag trodde att jag skulle hitta. Jag blev lejtjön bakifrån. Jag taggade dig två gånger. Bra. Nu har ni 11 och vi har 10. Jag blev lejtjön bakifrån. Ja, det var jag som sköt dig. Oss, kom bakifrån. Det var jag som dödade dig. Inte när jag tog dig. Det var jag som dödade dig när du tog dig. Du är jag. Inte nåt. Nej, jag vill inte bli knockad. Han är långt. Nej!
han är inte mycket OP. Ja, ja. Men jag ska dra nu. Jag kommer då. Nej, varför måste du dra, Ville? Hell! Ville, ska du sova? Jag ska checka, jag ska bara köra lite. Ville, vänta, Ville, ska du sova? Nej, jag måste gå och duscha först och sånt. Ville duscha. Jag bryter väg där först! Jag bryter väg där först! Jag knockade den Ville Gud, jag trodde den Ville Gud. Inte för att du slutar att säga så. Jag måste jobba. Vad är det på med han inte var? Det var kraftigt. Det känns som att han var dömsig. Jag ville hylla någon. Kommer ni hylla någon? Jag visste inte det. Kommer ni hylla någon dag nu? Kommer ni? Åh, det är så logiskt. Okej, okay, nu måste jag dra här då. Jag hade inte upp. Ja. Jag har fyra. Han har 9 kills. Nej, han har 3. Ja, 3 kills. Det går fan inte bra för mig. Det går fan inte bra för mig. Jag har 4. Åh, de båda är fucking på mig! Han är låg här! De båda är på mig! Alla 3 var på mig! Vad är 9 kills? Alla 3 var på mig istället! Hörrni, nu kör vi inte kills. När har vi ens gjort det? Vi har aldrig gjort det. Vi kör. Ja, vi bara räknar till. Han är jättelåg, han tar den 100, han tar den 100. Ja, bra, jag fick lite. Bygg runt mig, bygg runt mig. Så de får ingen till. Verkar du family friend? Hila. Fuck, de pressade ju han jag rockade. Jag tror det var The Real Good. Ska du sluta säga The Real Good? Är det The Real Good? Det är ju The Real Good. Vad betyder ens Real Good? Det är agun, han är inte agun. Och jag vill veta om han är riktigt agun. Han är face, han dör sig till det. Han är taggad, han är taggad. Han är taggad, han är taggad. Nej, jag var 2 uppe, prick 2 uppe. Känner du inte min bästa? Du kommer alla 3 komma ut samtidigt. Man visste vart jag var också. The Jungle Scout Argoon är nära fan bort. Är nära död. Fan! Han tog Argoonen och kastade den på mig i huvudet. Jag blev för jävla gott. Ni vill se något. Det behöver inte spara mig. Åh nej. Åh, också varför? Varför vet du, respawnar du? Gör inte jag kommer fort och då kommer vi få... Ja, men då får han kills. Okej, jag kommer inte. Ska vi köpa för att respawna? Man får det, men... Det är inte så bra, då får de mindre kills. De kommer väl ändå få, de kommer väl ändå få kills sen? Nej, det kommer inte, om inte... Då får de ha taggat innan. Skart ska inte ta bättre på. Upp, skart har han 3 HO1. Jag har taggat. Han är jag, han är gick långt.
Vimme! Jag gjorde det! Men spårade Vimme! Men vi fick ju ändå inte kill alltså! Jo, det fick vi! Jo, det fick vi! Ja, just det var! Men jag var inte redo på det där, för jag har fucking fått minis. Finisher med rörelse. Bra, jag är utsäkt. Ja, det är ju då så att det tar kills. Vi fick spräck. Vilket spräck. Spamma? Ja, han tog 110! Ja, ja. Jag har blivit. Jo, det gör vi. Om jag fick det reload. Jag kan säga snälla inte sluta. Det är asjobbigt. Okej, men. Åh, det är det reload. Det är reload. Ska du bara börja kalla för dig? Okej då, vi är med. Jag börjar kalla dig för Fifi. Sluta för att bli med vi. Oh my god. Du säger fett nog. Åh jävlar. Det är bra. Bra det. Han är jättelåg här, Glim. Glim är jättelåg. Tog den. Han har sådana helo. Jag har aldrig varit där. Så jävla mot också. Fick bara. Ja, då får vi komma in om ni gör sådär. Då får vi komma in. Om jag ser att ni kommer in. Jo, Glim, visst får vi det. Det är du som bestämmer reglerna. Varför ska Glim bestämma? Jag vet inte. Jag vet inte hur jag fightar, men han blev en asad efter kläparen i bilden. Bara skylla på att jag hoppade ner och kick. Vann du inte? Fan vad det kom blå igen nu då. Jag vet, men vi lägger den här. Jo. Att. Ingen får döda mig, ingen får döda mig. Hur mycket kills har ni tillsammans? Jag har 22, Issa har 10. Vi har 30. Fuck you, look at my camera!
jag kom till spawnen. Varför får inte komma dit? Du är på morgon, vi kör med vs blue. Okej, okay, jag är på ditt lag, eller? Jag kommer till spawnen! Hur ändrar jag till det, då? Hur ska jag ändra till era team? Nej, men gör det bara. Okej, okay, jag gör det. This game is freaking doo-doo. Jag vet att fucking han kommer. Var kör vi för vapen? Nej! Vi är med ett HP. Ja, jag gick till min SMG som hade HP, jag hade tagit spåren, fick att ett skott boom och han var död. Han suger, fan. Jag skulle sett hjärnan. Jag hade sett att han dör. Nu kommer vi förlora så jävla hårt. Nej, vet du hur bort det är? Jag knockade två. Glim streamar ju. Ja, alltså jag knockat två. Måste man finish eller? Nej, ja, om du vill. Respawna, boys, respawna. Jag ser inte någon av vårt slag. Lim, det där ser. Jo. Ja, men vi ser inte hans name. Nej, jag ser inte er. Vad kan jag göra nu? Ja, jag knockade två, men de har väl blivit restade. Timme! För jag var inte tvungen att finisha. Timme! Ja! Banar du? För att ingen kommer att resta mig. Jag restade ju dig! Nej, du var långt bort. Alltså, man ser ingenting. Vem som är. Jag ser ingen. Jag restade dig. Gå till team 1 då. Du är team 1. Eller du är team 1. Alltså jag ser ingen namn, det är skitsvårt. Då kan jag bara skjuta på den. Där. Ja, du ser ju skinnen. Ja, men skinnen, ska jag tänka på vilka skin som har. Glim, du vet inte vad du är. Det är 50-70% blir knockad. Kan vi reviva sig? Eller blir sett ens knockad? Ja, det blir jag, men jag ser inte era namn eller någonting. Alltså, åh, jag blir, det är alltid två pers på en ställe jag får damp på det. Jag hade bara kommit in. Åh, oh, jag blev söndersplifad. Jag backar halva. Va? Nej. Vart är ni? Det är fortfarande inga namn, fan vad trash. Oh my god, Vimme är så jävla låg. Oh my god, Vimme, du är så jävla låg. Jag vet inte vad du har hänt. Gisse, 13 HP. 13 HP. Och så kommer en, då kommer tre stycken. Exakt, om någon är låg bara kommer. Och jag kan behöva hjälp. And it's a really good plan. Men inte kommer säga till någon annan för då kommer han. Förutom innan de ser mig använda det. Oh my god. Vilma, vad fan gjorde du? Alltså jag knockade alla. Jag bara skjuter på sätt hela tiden ibland. Alltså jag är med, jag skjuter på er hela tiden. Ja, okej. Jag har sagt. Jag har vinner. Jag har in i bildningen. Ser jag blir alltid backstabbad av någon jävel. Jag ser inga namn så jag bara skjuter på den jag tror. Nej, men vi kan inte heller se varandras namn. Vi kan bara se våra medhjälpare måste säga. Ja, men jag ser inte se era namn. Nej, men jag kan se ett namn. Ja, det är fan en hjälp. Oh fuck. Han är top, han är crack. Han bak i. Han är top, eller crack.
Åh, oh, jag råkar ta fram en gång. Knockar vi med? Jag dödade den. Ta, finish out. En kille. Han är trapped. Han knockar. Ja, bra. Kom här. Gisse! Ja? Jag slog nytt rekord på mig. Fick du? Jag fick 904. Va? Nej. Yep. Jo, det är... Jag chockade ingen gång. Jag höjde sensen. Två snäppen så att jag hade skithög sens när jag downbildade. Vet du hur snabbt det gick? Downbildade, down edit. Ja, down edit. Ja, vad fan, vad är du? Orre så åt på! Va, varför? Örne. Han säger dem. Nej, Orre. Ja, nu. Orre. Jag får klara dig, Orre. Han säger åt på. Oj, jävla vad rädd blev. Här är han. Han är typ 50. Aj. Oh! Ser du, jag blir ju lurad av sättet att de andra hinner komma och fucka dö. Han är ett här. Han är ett hopp. Jag är det till. Glimmer nog till. Jag knockar Glimm. Glimm knockar. Ah, jag knockade typ alla utom en. Finisha Glimm. De ska till finisha. Nej! Isse. Vad gör du? Alltså han står av. Kom igen, jag hinner! Nej! Varför gick jag inte för dig? Jag tänkte bara... Nej, han one-tappar mig. Alla är här. Han one-pumpar mig, Alla är här! Och det är one-pump. Finish a set, bro. Jag vill att jag inte finishar mig, jag vill inte sitta och vänta. Kiss! Visa att du är skål sen. Vad fan hände med min skärm? Så! Sorry. För min skärm stängdes av. Eller det blev helt svart. Här är en kille. Jag har väggen. Det är båda här, båda här. En är på väg. Knockad oss. Han är ett hoppe. Bra. Jag fick en gun. Ja, du knockade mig för länge sedan. Eller knockade mig tidigare. Hur många glims har du sett? Ja, 13. Jävlar. Glim, hur många har du? Jag var 16. Det var... Orre, vad gör... Orre, har ditt här... Har du big pajat eller? Orre, ska... Glim. Hur många kills har du? Du har... Han är kille... Ett hoppe. Nej, han är ett hoppe, han är ett hoppe. Vad fan är det? Åh, han har ett HP! Så bra, tyst! Åh, alltså, han var ett HP, jag taggade honom typ 40-10 gånger. Knockade oss. Knockade han. Hoppe, kom med. Åh, oh, båda var ett hoppe. Varför prata inte? Knocka oss i. Bra, vi behöver två kills. Oh my god. Alltså, sätt din killstealer! Sorry. Jag vill dö, för jag måste dra till spawnen.
Okej, hörni, lyssna nu. Jag kommer gå in i det spån för jag måste hämta, jag gör en sak bara. Så ingen dödar mig. Döda mig inte, family friendly. Döda mig inte, family friendly. Och så kommer inte spygga. Okej, jag är ute nu. Nu kan du döda mig. Okej, död. Nej, teammate! Åh, jag är hungrig. Vad är det? Åh! Blir det mer kills här nu? Jag har fått mer. Vänta, var jag kommer? Eller, vänta, ingen får döda mig. Han är ett hos, han är ett. Han är ett. Orre! Vad fan, Timo, vet du vad Orre inte pratar? Vad fan du som Timo har på? Vad var det? Och du läftar Timo. För han står på i spån. Ja, han får det. Oj, han är ett. Jag är bara inne i en spån för jag måste hämta en sak. Okej, okay, döda mig inte. Låda, döda mig inte. Det är bara liva. Glim, jag har full bara attack SMGs. Jag kan köra så här för resten av game. Okej, okay, ingen får döda mig heller. Men ni får inte heller. Jag är ett HP. Ni får inte döda mig. Jag kommer inte ha någon tid. Vad fan? Isler, du fick inte gå in i spånen. Jag var inte inne, jag stod på kanten. Ähä, du gick in på spånen. Han är ett HP. Åh, vi blir crack, vi blir crack, vi blir crack. Nej, han är ett HP. Vad gör du? Vad går ut? Det går inte, för du fan blockar ju. Nej, jag var bak i dig typ 10 år. Du kan ju fortfarande blocka. Om jag är bak i dig och du ska gå fram. 10 år, jag fick i stål. Better not catch me now. Vem fan kastar ut mot? Isse gjorde inte det, absolut inte. Jag var så. Ja, jag såg på inte när den bara typ... Bra. Sluta, kom slut! Men du är en jävla boss! Alltså, Isse, sluta! Alltså, var fan är jag? Det är Isse som är ganska bra. Drop smoke. Okej, jag är inte en boss. Jag kollade på minibäppen, vart är det? Vad sa du? Men han måste sova här! Han sover här varje dag. Jag är så fel bra! Jag vet inte vad han får, Nisse! Jag får fel! Gå ut ur vår spån! Lim, det här är no way! Inte du. Jag kommer alltså. Vi står här på teamkillar.
har mina kill. De är mina. Men jag får döda. Har man ingen spawn protection? Ni sen jag dödar dem uppe. Okej, jag tar dem här nere. Is båda vi får skjuta de här uppe. Jag är själv i mitt team. Ja, det är fan. Det vill jag inte. Jag är själv och Ores pappa tog jag. Jag är själv. Ores pappa tog hans headset. Varför då? För att hans mic håller på att gå sönder. Nej, men vad gör du? Bygg inte sig! Jag kan fixa det! Han knockar i sig! Jag revivar, jag håller han medan. Reviva! Vad kul man skulle ta hela vår tid. Reviva sen! Jag gör det! Oh my god. Åh, han har ett HP. Ja, men Elfin kommer ta alla. Kom till mitt clutch. Snabbt. Ni får fan gå. Ska vi inte köra något annat? Alltså, kom, ni gör det. Isse. Ni streamar du fortfarande? Vars då? Hur många tittar har du? Vad heter du? Niklas Millimaki. Okej. Är det här på Twitch? Nej. Alltså glimma fan ett HP! Vad fan var det som kom upp en här? Sitt säger ett HP om man inte har någon kik. Okej, jag ska dra upp det jag dött en gång. You don't know where I am. Maybe I'm reviving me. Gör du? Ja, ismoke and revive again. Min bana, min mapp. Jag kör squad. Okej, back to abba. Kör squad. Nej, men vi kör squad. Men jag vill bara prova hans mapp. Det tar as länge, den är asvår, aslång. Nej, den tar en minut typ om man... Rekordet är typ 45 sekunder. Eller 55 sekunder. Ja. Back to abba. Det gör man jävligt snabbt. En minut kommer jag. Och så är det 45 sekunder. Du menar den är 48... Nej, 58 sekunder. Ja. Nej, 56. Jag är 56. Jag kommer in och startar. 56. Glim, jag ska bara stå här. Jag ska bara stå still Glim, här. Glim, du kommer tro att det är en sak, men det är inte. Ja, det här är lite sketchy. Glim, den är ju... Hur ska du göra här? Jo, du har en trappa där. Exakt. Här ner. Nej. Japp. Boom. Boom. Oh, look at them there. Tror du att skulle ha två, va? Nej, du har mig. Det här är med en have IQ to listen to sound. Här, vilken dålig tid det är. Inte jag. Det är bara automatiskt så att man ska vara redo att äta. Man kan ställa in. Det är sen. Oj. Boost! Jag tror det här kommer bli en bra tid. 90. Du skulle börja i 90 på den första av fyra i rad. A little bit. Jag vet, it's a little bit of a game. Hur ska jag?
Det är skrattig. Isse cheatar ju. Kör du. Alla fan. Where's the star? Where the fine booty? Inte när, inte du får inte starta om. Fan vad dum du är då. Nej, jag skulle bara komma hit igen. Ja. Vad är rekordtid? Ooh, that record. Chilla, Kenny! Ja, det var ju då Peter Niklas här som ville höra om ni ville bli intresserade av våra nya sponsor. Ja, jag vet, jag vet. Okej, nu Isse, Isse! Ja, nu ska jag slå mitt igår, nu ska jag slå mitt igår. Nej, lämna vi squad. Visst är bortförklaringen att jag inte hoppade ner och inte försökte ta high ground i reklam. Ska vi ta squad nu? Ja. Nej, vi ska försöka. Vi kör så scrum. Och det här är trash box. Oh my god, råkar jag gå. Fucking god. Du är lite kittig. Är ni inne i sättet? Jag gjorde fel, fuck. Det där var trash. Jag gjorde fel. Jag tror det var... Du säger ju alltså vad du tycker. Åh, oh, jävla bra. Diggiloo, diggiläng. Diggiloo, diggiläng. Vem fan var det? Ja, du har sett. Du har väl hört den här låten typ bara. Japp. Ja, jag kommer på din. Ja, jag har lite skuttit. Vänta, hur var det jag sjungt sen? Ska man bubbla ut fan på den här låten? Nej, ska jag. Åh, jag får avstrash tid. Det är asjobbigt när någon följer efter en i ryggen. Ja, det där var... 7 sekunder från rekordet. Ja, nu ska jag dra. Alltså vad gör du, Charles? Du sitter och tittar på datorerna när vi spelar. Ja, det är inte svårt. Ja, jag ska dra. Vi kör imorgon, hej då. Hej, vill du se något coolt vi är med? Ska vi köra squad? Vi är med, vänta, vi är med. Vill du se något coolt som du aldrig kan göra? Schysst, man. Vänta, kolla. Vadå? Såg du inte? Jag har inte den emoten. Nej, det är för, nej det, nu skyller du ifrån det. Det är bara att du inte kan göra det. Ja, det kan jag inte heller. Och, kan du göra det här då? Jag kan göra hoppa upp med sådär. Ja, Glim, var du? I lobbyn. Jag är det fan booty. Show me that booty. Vi kan vi köra build fight? Nej. Skybase. Nu är det fan booty. Men vad ska vi? Nej, inte jag orkar inte köra. Jag ska inte köra. Okej, okay, hejdå. Jag orkar inte köra. Jippie. Vänta, vänta, innan jag ska lämna ska jag bara kolla en sak. Eller jag kanske är med ett game. Eller? Du kommer bli kickad för jag tryckte på kick nu. Men så håller jag inne. Okej, hejdå. Hejdå. Lim, då kör vi du. Kör du oss. Arena, om det funkar. Ja, det kommer nog funka. Men jag kommer tappa 10. Jag och Orre fick 16 kills idag tidigare i arena. Och det kanske funkar. Oj, jag kan inte visa mina fötter. Visa det. Look at my finiga tår. Yay. Hey. Ofta kommer du. Jag vet inte, jag ska i alla fall göra det imorgon. Imorgon ska vi försöka få typ 5 timmar stream. Eller 6. Oj. För jag ska kanske jag ska försöka dygna imorgon. I alla fall. Och då ska vi försöka streama ganska länge. Alltså det här har blivit jättenice, tycker jag.
Bimme. Bimme. Poga. Vad heter det? Är där. Alltså skriver i min chatt. Sen Buga. Det var alltså vann World Cup. Bimme. Ja. Buga skriver i min chatt. Ja, det är inte Isse. Det är verkligen inte Isse. Nej. Det är inte Isse. För det är riktiga Buga. Jag alltid önskar mig en Buga i present. Jag skickade inte till klass 5 i gruppen nu. Ja, jag skrev, vad skulle droppa? Svete. Jag skrev, subba på Niklas Millimaki på IT, glimstrar. Oj, jag råkade åka förbi Svete. Jag följde efter dig. I know, så jag so real. Kalla, Issa skrev, I'm so real, då skrev jag, I know, so real. Jag streamar just nu, har jag streamat i en och en halv timme. Jag var med, på din stream då. Du har varit med hela min stream. Jag kommer nog kanske inte vara med riktigt hela streamen imorgon. Typ. Tror du kan en... Ja, kommer nog. Vad sa du? Tänk när du blir känd. När streamen blir känd. Jag var väl kanske lite bättre på engelska. Kolla, jag vill börja streama på Twitch. Nej, jag är sämt. Jag är så jäkla sämt. Det var en kille som stod still och drack mini. Eller jag är inte sämt, för han dog. Och precis när jag skulle snipa ner ansiktet. Han tog en mini. Va? Ta den. Vem har kommit till mig? Jag ska ta bort den här sidan. Nej, men jag fastnade mellan där. Vad fan, jag kan inte... Så jag... Jag har blivit av två bi. Jag med. Ingen bi. Jag har blivit en snipa. Ja, du skrev på min chatt. Jag åkte ut. Du måste latcha. Ja, men... Vi kör vanlig du. Jag fick en kill i alla fall. Ja. Kolla, det är lite. Det står Lin Andersson, tjena. Hi, hej. Vill du spela? Hej, GG, hej, skrev jag. XTOG, XON. Sen skrev jag 200 ön. Sen skrev du, jag åkte ut in med mig. Det är och inne. Mm. Och sen skrev du A. Och sen skrev jag. I'm the real Buga, skrev Isse. Sen F, LED, F. Nej, D. N, D, K, D, K, D. L, D, K, D. N, D, B, Z, K. DJ eller DJ, I'm so real. Där Glim, Isse kollade när du snipade, han bara, haha, bra snipe. I'm so happy. But.
Har du två tangentbord också eller har du ett? Jag har två tangentbord och två musar. Jag vet inte vad man säger. Ojs. Nej, jag har ett tangentbord med att dra min mus igenom. Och så då trycker jag bara där så kan jag skriva. Du har två tittare, Glim. Du måste bara hämta. Nej, jag har tre. Du har fem subs. Och tre likes. Jag måste visa en surprise som jag har haft. Ett godstyr som jag har haft jättelänge. Tre typ. Lik, eller hur? Han heter Björn. Ja, kan du visa? Jag ser inte. Jag går in på streamen nu. Fan vad det ska ladda. Björne igen. Ja. Här är Björne. Visst är han lik? Vänta. Han är jättelik. Ja, där var Björne. Ja, kom du inte ihåg i vet du, typ 1 eller 2 när man fick ta med sig kossor i skolan, då hade du med den. Vi drar risky. Nej, vi fick göra det i, vad heter det, 1 eller 2 också. Åh jävlar, där laggar det till för mig. Det där är min present, men ska jag få en annan för? Vad borde vi ta? Ja, fan, jag fick bara en sniper. Jag har en grön sniper. Och jag har också en blå drömgång. Det laggar lite för mig, men säger så. Fan, mitt aim suger. Hjälp, Stenar. Åh, han har one tap. Hjälp, han har one tap. Alltså, mitt aim suger. Om jag skulle skjuta tidigare så skulle jag tagit han. Glim, du tar han. Han är one tap. Eller om man inte tar mina bandage som är en big. Han är säkert en ny healer. Jag kan ha en healer. För mig tog det 8. Ja. Vem ringer du? Kör du där? Så, jag måste dra nu. Okej, hej då. Varför livade ni? Kreativen. Nej, men varför stack ni livade på mig? Jaha, men jag trodde att du inte kunde spela nu mer.
det beror på. Någon gång kanske du kommer bli stor på YouTube. Vad ska vi droppa? Please. Eller ska vi ta Craggy? Det var, jag ser en annan duo. Jag ser tre pers. Det är typ en, så jag tror det är en solo. Nej, skojar du. Fan, jag kan inte droppa. Jag tror att det laggade först. Du är inte helt. Ska du stänga ner streamen? Nej, jag ska inte. Jag ska stänga ner den där. Den där är chatten. Och här ändrar jag streamen. Jag ska ändra min face. Fan, det gick bra. Han är här. Åh, så var den på taket. Och de fightas vid bilen. Skojar du? Fan, han fick in HS genom fönstret. Så han först prickade mig vanligt, sen fick han in en HS och dödade mig. Det är någonting typ konstigt nu, tror jag. Trick ready up. Var det konstigt? Eller så är det bara att jag flyttar lite på bilden. Men nu på ett av det, streamen ser bra ut. Gör det. Men det ser ganska bra ut ändå. Moist doisy. Man hör det jättelite. Nu. Ser det bra ut nu? Ja.
mappen. Ja, det är som lite bla... Såg jag. Ja, men nu är det som att det är som två bilder, en liten och en stor. Det var så för stora bilden. Man ser i alla fall. Vilken tid kommer du börja streama imorgon? Jag vet inte. Jag ska. När sa du att du ville börja? Jag vet inte. Säkert på det typ 3-4. Okej. Okay. Vad kommer streamen heta? Vad heter den som du streamar nu? Fortnite med 2F. Men det var inte jag som döpte den. Ja. Det var väl Nick eller? Yes. Sniper. Båda droppar. Det laggade så det gick. Det är så jäkla dålig på att låtsa som att det laggar. Ja, för det laggar det faktiskt. Men du lät så att det förra gamet. Hur det? Eller förra. Men det var nog för att lagga för mig. Fast nu laggar det inte så mycket längre. Vad har du någon shotgun? Ja, det är en grå täckar. Har du någon assault rifle? Ja. Har du någon vilken färg? Vad har du? Det var folk som landade i stora huset. Jag vet, nu är jag en epic scar. Oj, jag har en blå burst. För jag kommer nog ta AR. Här är en till granar. Jag kommer nog ta AR. Vänta, om du hittar kistan så här. Den kanske är... Den är här. Det här är folk i huset, tror jag. Sen de har tagit upp alla där, så är det 1, 2, 3. Brukar det finnas en, 5 eller 4 latensvärd? Det brukar finnas 5, eller hur? Jag tror det. Ja, de har tagit 1 latensvärd. Var 4 kvar, eller? Jag hittade en till present. Det var en present här uppe. Vad var det där? Det blev en shotgun. Hej! Det blev det. Kolla. Jag fick en scar och du fick en shotgun. Du har en scar. Eller du vill ha en scar, det vet jag. Och jag vill ha en shotgun. Ja, du vill ha en shotgun, det vet jag. Jag har bättre shotgun. Jag hittade en present här också. Va? En legend penny.
min loot är fan bra glöm. Vad har du? Jag säger min... Epic Tack och Legend P90. Epic Score, Epic Tack, Legend P90. Ja. Jag har Legend Score och Legend Power. Det är mina... Ja, det är mina två legendar. Hur har jag? En grön SMG, en blå boll. Nej, en grön boll och en blå boll. Vad heter det? Och sen Sverige, hoppas han ser här. Okej, okay, det är två, en. Taggat 62. Åh, oh, hallå. Han är, jag knockar. Kan jag få snipern? Du sköt ner mig så jag började tappa skada. Han tog bara minus. Det är fem minus här. Han är taggad på två. Eller så på syn. Han har inte byggt upp. Glimt, ta han. Ja, boom! Jag har tre medkits, så du kan få en. Jag kan titta efterhand hur jag gjorde det på min andra skärm. För den jag vet, för att det spelas upp lite i efterhand. Oj, det är en legend tag här. Let's go. Jag behöver... Jag droppade. Ja. Sen droppade jag minis här borta. Jag vet, gör det. Och sen... Du kan ta en dig. För det var två. Jag vet, stormen kommer. Och jag såg inte det. Du, jag tar en kist. Aha, du håller på det. Nej, jag springer nu. Jag började tappa ingen skada. Och jag tog med min sådär. Hur mycket ammo har du till och skar? Mycket har du? Eller till AR, jag har 40 AR ammo. Ja, du kan få. Hur mycket shotgun ammo har du? 13. Hur mycket har du? Jag vill bara veta. Jag tänkte pinga. Alltså det råkar jag ta upp. Ja. Tack. Det är min sista här uppe. Jag ska bara springa lite. Jag ska, kommer vi bara springa inåt. Glim imorgon, om du ska ju streama ganska länge. Så då om du fortfarande streamar innan jag har gått och lagt mig, då ska jag kolla på din stream. Mm, jag kommer nog göra det. Jag tror jag kommer säkert göra det. Hur länge ska du streama idag? Jag vet inte. Jag har 5 minuter att streama i 2 timmar. Va? Mm. Vad sa du? Om typ... 4 minuter och 20 sekunder, då har jag streamat i 2 timmar. Nej. Okej, någon blev rebootad i Softy. Ska vi gå dit? Och den är typ där. Där är typ den. Så vi går in i
styrkan och så väntar vi på tiden. Jag kommer. För han kommer nog inte ha den bästa looten. Han kommer nog inte bara ha en pistol, tror jag. Han kommer ha säkert bättre. Rip om vi dör med den här looten. Jag har epic scar, legend tack, legend penis. Det här är inte compact SMG. Det här är submachine gun. Det finns en compact SMG som är likadan. Men den är 40. Den där är 30. Den här drar 21. Ja, men den har 40 skott. Ja. Och det är A. Alltså combat. Jag missade. Det var två stycken och så träffade jag emellan dem. Va? Ja. De är där. De är där. Ja. Du sköt sönder. Sköt sönder den väggen. Nej. Det är två såna gånger. Men kom, de måste ändå dra. Annars kommer de dö i stormen. Kom. Nej. De kommer inte dö i stormen, men de kommer vara i stormen. Så då kan vi bara... Oh fuck, lov lasersvärd! Om man skjuter på lasersvärdet... Jag vet, då kommer gubben... blå... Det kommer en snögubbe springa. Bra. Båda lasersvärd. Och den andra... Han har lasersvärd. Bra. Kolla. Han taggar granater. Ja, han taggar mig. Han taggar bort all min skit. Båda är hit i alla fall. Den här är ju lägre. Mitt aim stack. Mitt aim så är det. Jag har glömt. Nej, jag kommer. Jag ska komma med penis. Bra glömt. Jag kommer inte ta drangar. Har du mycket? Jag har inte så mycket mat. Har du mycket mat? Nej. Jag har jättelite. Jag har 97 trä, 307 sten och 6 metall. Ja, jag har 323 och 155. Jag behöver hitta mini, så det behöver... Vi har typ... Jag har 12 HP. Jag undrar varför jag inte bara sa 88. Men då var det sista. Jag kan bära det. Ja. Nej, jag kommer använda det. Alltså. Ja, jag börjar springa lite. Men har du några rockets? Har du några rockets? 3. Bra. Snowball launcher är faktiskt fett bra också mot lasersvärd. För då kommer man skjuta bak i dem och då kommer det skada på dem. Ja, eller man behöver bara skjuta i marken. Det är fighter. Ska gå för fighten, jag har ingen shield. Ja. Jag tror de är... Okej, jag såg en som var där. Där. Spring. Jag ska. Eller jag håller på.
Glim, vänta. Här. De går där dör i stormen. De stannar och dör i stormen istället. Nej, de... Ja, jag hörde det. Två dog. Ja, båda dog. Smakar de? De har, nej, de ska inte få kills. Då har du en eller har du mer kills? Ja, en kill. Hugg inte på den där. Det går fan bra. Det går fan bra då, gamet. De hade säkert, vad heter det, rockets och shield. Jag har, okej, det är folk uppe där. Nej, vart är de? Jag ser inte, jag kan inte, verkligen inte. Men noise. 110. Och de bara dör på soka. De bara på soka. Okej, de skjuter mot oss. I see that. I have eyes. Och jag har ingen sniper. Jag har ingen shield. Eller sniper. Det skulle vara gött om en sniper. Vi måste in i zonen. Kom, vi dra hit då. Jag blev taggad en gång. 20... tror jag inte någonting. Ja, hitåt. Kom, vi dra hit. Okej, det är du, jag... Det är du, jag, två solos. Det är två duos till och en solo. Det är satt någon i den busken. Men nu är det en som sitter i busken längst bort här. Sidan där också. Ofta de träffar mig från över 200 meter. Jag tror att det var. Fy fan vad jag blev rädd där. Jag blev flyttad. Jag hinner inte ta med ett kit. Jag får ta det sen. Jo, men det kommer vara typ en minut sen snart. Jag vill ta med det. Du hinner. Men jag tänkte ställa mig här. Tänk dig inte göra sådana här. Men låt dem fighta. Man kan typ se typ på min stream att det ska typ träffa mig. Jag taggade 109. Jag taggade båda dem i tomten en gång. Jag var nära att jag blev snipad. Då kommer vi dra till pita. Vars? Ja. Här kan vi stå. Dåligt ställe ändå. Ja. Tråkigt för streamen om det är någon som tittar. För glöm, när du börjar streama mer, då kommer mer folk, då kommer mer bara titta på dem på din stream. Nej, jag tror jag ska. Bra, glöm. Du, jag tror det var solon. Ja, det var en pistol. Och ett bygg. Ja, I know. Kom, den här. Och ett med. Jag har viskarna.
Det är vi mot en du och en solo. Taggar du en? Nej, jag blev taggad. Det lät som att du taggar. Det är någon där, det är någon som skjuter uppåt. Jag gillar stormen när den ser ut nu. Jag har varit med förut. Just nu torkar jag bara. Och sen att det blir sniper också. Ja. Men det, ingen av oss hade jättemycket match, ingen av oss hade jättemycket HP. Nej. Vem är, ska jag streama efter du har... Eller ska jag stänga av då? Om du vill. Du får göra hur du vill. Streama en stund. För då kan jag titta på någon under tiden. Då kan jag titta på YouTube på dig under tiden. Mm. Du tittar på Alexander Beach med mig då? Nej, ska jag. Nope. Jag skojar. Vad säger du i ditt intro, Glöm? Nej, jag gjorde inget intro på den här. Ja. Okej. Okay. Ja, du, men ni whitear mig när vi kör. Här ska vi dra fast. Men där Glim, skulle du börja med några solos? Ja, se imorgon. Sen kommer jag nog att vänta mig. Jag ska nog också se solo. För jag kommer typ vakna två som jag gjort. Okej. Fan, en är i mitt hus. Och han kan komma upp och jag har en SMG. Jag har en grön SMG. Jag hittar en grå tack, jag kommer. Och det är en snubbe här. Han är korrekt, han är knockad. Tackar mig 10. Han hade grön, han hade blå SMG. Och ett grön tack. Och jag hade en grön SMG och tog han. Eller nej, han tackar mig 10, han tackar mig 60, för jag hade tagit mini också. Okej, nice. Men jag har två medkits, men jag behöver inte. Ja. Nej, jag behöver inte. Jag har 90 HP. Det känns onödigt om jag... Han drog direkt push. Okay.
Bra. Bra. Nej, nej, det kraschar. Mitt Fortnite. Vad kraschar? Mitt Fortnite. Nej. Jag får ut. Vem är? Ja. Jag kommer snart. Ja, men ska du avsluta streamen? Nej. Avsluta inte streamen. Eller, jo, jag måste. Nej, jag måste. Jag måste bara snabbt. Nej. Inte nu. Hallå. Sådär. Epic Games. Fucking joking. Mongrel. Jag använder att vara med oss, man. Han är bara 6 år. Ejo. Och de tror det är på låtsas. Ejo. Oj. Läs kommer. Hallå. Oj. Hallå. Let's go. Desperado. We don't play games. Desperado. Hallå. Oj. Hallå. Let's go. Desperado. We don't play games. Desperado. Hallå. Oj. Hallå. Let's go. Desperado. We don't play games. Desperado. Hallå. Oj. Hallå. Let's go. Hallå. Oj. Hallå. Let's go. Desperado. We don't play games. Desperado. Hallå. Let's go. Desperado. We don't play games. Desperado. Det är där. In the white. Det här är kompis Felix. Tja. Tja. Tittar du på någonting? Kanske på din stream. Oh, det är 3 tittare. Kanske på din stream. Varför? Jag har 3 tittare och 4 likes. Vem är? Men du bara så kan bli känd. Oj, sorry. Vem är? Vem är? Vem är? Bara så kan bli känd. Desperado, we don't play games. Vad ska jag skriva i chatten? Det var nej. Jo, vänner. Du skriver bara grejer, det är jättemånga grejer. Nej. Tycker jag väl inte. Alltså streamen, ni måste titta. Sen buga. Alltså det är helt sjukt att till och med buga tittar på min stream. Bara så ni vet, han är faktiskt svensk. Bra. Glim, kan du sen ta bild och skit och se hur din setup ser ut? Ja. Var ska vi droppa? Okej. Nej.
Ja, då livar jag. Nej. Du psykade på det här. Jag kan kolla så att det streamar. Den är min. Väska. Jag kommer landa. Nej, jag kommer inte ens lyckas stå på den. Johan, vad sker det i den? Jag har majs på den. Men jag tror jag kommer ända min stryk. Okej. Vi kan väl inte få... Fortsätta köra. Knocka en kille. Han hade en bomb burst och jag hade shotgun. Ja, jag har... Eller, ta allt mitt då. Tack. Eller, det var inte allt. Jag har 45. Fast jag kan inte droppa 45, jag kan droppa 18. Jag kan inte droppa så. Nu. Han är i buskarna. Han är precis här i kanten typ. Jag vet att han är här inne. Jag hugger sönder Glim så han inte har någon gömt ställe. Här. Oh jävlar! Jag ser han låser mig. Där uppe. Då är långt. Han är långt bort. Han är där. Du tar han liv. Han är låg. Han är precis, han står där. Bakom dig, bakom dig. Ja. Han kör bakom mig. Ja. Dragligt. Då var det hans teammate jag dödade. Mycket shotgun ammo har du. Ja, 6 shotgun ammo. Skjuta folk. Jag tål. Det var inte det sista. Det var han på taket. Jag taggade 20 jättemånga gånger. Då har jag slutat hela huset. Kom. Oh. Fuck, han har taggat så jävla mycket. Hur fan kan du pricka så jävla? Pricka så jävla mål. Ska du sluta streama nu? Okej. Okay. Vad är ens klocka? Ja, den är bara 12. Du har ju ändå streamat i 2 timmar. Ja, 2 timmar och 21 minuter. I
Du har jättemånga videor. Nej, inte jättemånga. Nej, för mig har det kommit från Niklas Milomäki. Har det kommit upp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag har det kommit från Niklas Milomäki. Har det kommit Vad? 1, 2, 3, 4, 5. Jag ska titta på stream 2 som när Nicke sitter där. Har du likat den videon? Jag har likat den. Mm. Och min första stream. Bara att jag inte riktigt vet vad jag heter. Vänta, jag kommer snart. Jag har på min första stream upp. Vad ska vi droppa? Lite blandat squad. Är det inte det man brukar ha? Vadå? Jag kan knappt åka fram, så nu slutar jag ladda. Skulle sett mig i luften. Du kan direkt, jag blev knockad. Det är en till ladd. Du är så gott där, tycker jag. Var är jag taggad? Gå in och öppna dörren. Oh, jag trodde det var han som var stöttad. Jag ska ta grad av. Han är låg. Jag tar ganska vid. Vänta, gå inte in i hasen. Jag kan se den hasen. Tobban då ska sluta. Jag sköt han av så många gånger. Det går bra för oss. En sån där, jag gillar inte dem så mycket.
Nice, jag har en blå, tack. Men jag har ett medkit och för att det är 6 minis. Ja, du har mer program igång och... Min dator är ganska varm. Är folk? Ja, min och min skärm. När jag bara känner... Tidigare var det svinvarm, fast nu när vi körde kreativ var det svinvarm. Ja. Brände du nästan fingret? Ja. Glin kommer ju dra. Jag ska hoppa ner innan först. Kommer du? Oh fuck, vi kommer då. Jag fällde ut min glider direkt, för då flyger man högre. Fan vad kort man kan. Då sa du, glömde du sa, jag tycker... Ja, men det syns inte på din main skärm. Nej, det syns bara på där. Liam, det är mycket bättre på din stream jämfört när vi gjorde videos med Ville. Det är mycket bättre ljud. Ja. Och nu spelar du in på att det är en kamera. Eller kamera. Nej, jag måste gå på kanske man använder. Man ska filma om man typ badar. Om man inte har... För GoPro så brukar vara vattentäta. Ja. Där är det bra kvalitet. Tycker jag. Jag vet. Ja, men pappa var i fjällen och då använde han våra GoPro. När han körde skoter. Ja. Nej. Men jag vet inte, han hade med sig GoPro i alla fall. Slalom. Eller? Ja. Det tycker jag. Vänta, vadå? Längdskidorna eller? Mm. Eller slalomskidor? Men hon bryter sig inte. Vänta. Men då bryter hon sig inte heller. De brukar ju alltid dampa för dem. Typ om sig... Rik och Anna eller? Nej. Typ så.
Vad då? Ja. Fan det är då. Hadda. Jag kastade ett paket fast den kom in i paket fast sen så fast den då flög den utanför mitt paket typ tror jag. Nej, för jag var inne i mitt paket och det var bara snö. Det ska... Så jag satt bara in min laddare i mitt headset. Sniper ammo har du? Jag har 9. En. Du har 19. Jag hittade en blå droppen. Åh, han hoppade över med skott. Okej, okay, jag hade 31. Nej. Det låter alltid som det. Men det var de bakom också som träffade. Typ de snabbarna och så. Låt dem fighta så kan vi dra in i cirkeln. Legend burst. Nej, det kom in, det kom in. Jag tog den för jag skulle inte sticka den andra. Om du står... Han tog lama. Det är en bit till cirkeln. Vi snabbar en storm. Vissa zones, det går... Vissa zones på vars. Då brukar stormen gå av snabbt typ. Det är mer i slutändan typ. Vi börjar med att... Vet, jag dör nästan hela tiden i stormen.
gå bak. Jag kommer skjuta på mig. Eller jag tar med den. Jag tar med också. Jag har två med sig så jag kan ta en. Jag droppar SG. Jag vinner. Det blir första vinsten på din stream. Thank you.
Ja, vi, jag vann. Jag vet, jag kollar streamen. Ah. Men ska du streama en liten stund till? Jag vill ju gärna se en stund. Men ska inte du spela nu mer? Nej, jag kan inte. Men ska du streama? Ja, vänta. Jag kommer snart. Jag ska bara dra och hämta typ mackor. Åh. Det känns snyggt. Nej, jag kan streama. Vi med. Hashtag klatsch alltså. Ja, vänta, jag tror jag Moa gråter. Vänta, jag kommer. Hej då.
timme. Jag ska bara äta. Jag ska bara titta på YouTube. Medan jag äter lite snabbt, okej? Okay? Story of Hunger. And myth were thought to be the best that Fortnite had to offer, there was one exuberant prodigy grinding hard to prove that he was the greatest. In the game! Holy shit! No way! He went from not even knowing if he could compete to earning over half a million in prize money, all before he even turned 16 years old. What's up guys, my name is Kellen, and this is Mongrel's Story. Today we're teaching you Mongrel's story, but over at ProGuides.com, Mongrel can teach you how to play Fortnite. His master course, now updated for Chapter 2, tells you all that you need to know how to do in order to dominate this meta. Plus, you can always opt to play with pros for a more one-on-one learning experience. Like the video and subscribe, and let us know whose story that you want to see next. Then, after the video is done, follow the link in the description down below or head over to ProGuides.com to start improving. Kyle Jackson, or as most of us know him as Mongrel, was born on August 13th, 2004, and it was at a very young age the British-born lad discovered his calling to gaming. At around 8 or 9 years old, he was already hard at work, developing fundamental shooter skills in games like Halo and Call of Duty. Through a combination of natural prowess and hard work, he quickly got good, like really, really good, better than the average player and even beating out some semi-pros on the leaderboards, skilled enough to know that he had some serious potential. So he dabbled into Counter-Strike for a short while before moving into the emerging battle royale genre with the game H1Z1. He did relatively well in these games, age and limited experience considered, but he never really found his calling. The passion just wasn't there. Until the game we all know and love saw the light of day. Just shortly after his 13th birthday, Fortnite Battle Royale was released. Now, to him, and a lot of us out there, this game was like no other. The smooth, fluid gameplay was a fantastic experience that compelled most fans of existing BR games to go ahead and make the switch, and the skill ceiling was massive. Every single day during the game's infancy, players were getting better and better. There was so much room for improvement. And for someone with an enormous drive to get better, like Mongrel, it was a match made in heaven. We all know that Fortnite is a unique game. The game's building mechanics are so one of a kind that any sort of mastery just cannot be transferred over from other games. It has to be earned. So Mongrel grinded and grinded. He would play non-stop whenever he could. Mind you, he's a child, so school was still an obligation for him. But after coming home from dull classes, forget homework, he would hop on the game and start to play. Mongrel knew that the best way to grow his skill set the quickest was by playing competitively, so he would play in open scrim matches whenever possible, making sure to take defeat in stride. Any sort of mistakes would lead to analysis, VOD review, and theory crafting to ensure that they wouldn't happen again. And that determination paid off, because before long, Mongrel found himself winning more and more scrim games. It was when I started winning a lot of the solo snipes and squad snipes and tournaments with my current squad. It was like then that I really knew that I can definitely take this to the next level. So over the seasons, I just kept playing and I got more like, I believed in myself more. Just being able to consistently win what were the most competitive games at the time was a huge confidence boost for him. Fortnite was his game. A few months into 2018, Mongrel was already rising to the top as one of the game's best players. His game style was different, much more aggressive than most players at the time, which really caught the community's eye. How to play super aggressive, just rush everyone. Never be scared to engage, just look at these guys in here, they think they're good, boom, just got trapped. And what are you gonna do, I'm gonna edit that, boom, like you're dead. Look at this guy, he thinks he's cool, coming up his ramp, boom, laser. Boom, dead. Give me that slurp, let me pick this up. Oh, I'm getting rushed on. Oh! Boom, boom, cone him, boom. Build over. Oh, get sprayed. Not what I want. Build a 44, boom. Blazer, boom, boom, boom. Edit, boom. Dead.
At this point, he started live streaming on Twitch and posting a lot of his videos, jaw-dropping high-kill gameplays on YouTube. It may not seem like it, but trust me, it was top tier for the time. And that media presence helped him garner a lot of popularity. Being able to market himself as well as he did proved to be a defining move, because on April 25th, he was scouted and picked up by an esports organization, Team Secret. If you followed closely to competitive Fortnite in the past year, it may seem pretty reasonable to hear about adolescents dominating the professional scene and making fat stacks of cash. But back then, when Fortnite was still relatively new to the esports scene, a 13-year-old getting signed was unheard of. Typically, pro players in other games are usually a lot older, either in their late teens or young adulthood, so it came as an absolute shock. Even the national news picked up the story, earning him an interview with the BBC. Remarkably, all this happened when he was still only 13 years of age. Being so young and due to his age, you would think that Mongrel was maybe a little too immature to represent an org on such a significant level. But when asked about his age, Team Secret said, "We had no idea. The level of communication they had in the game was at such a professional level. It's very rare to find a player that is at that caliber at such a young age." Now, playing for a professional team, Mongrel had achieved his dream. He was already earning money doing what he loves, with an opportunity to travel the world and explore new places. But there was a problem: Fortnite's age requirement. Anyone who wanted to participate in events run by Epic Games would have to be at least 16 years of age. So for Mongrel, he wasn't allowed to play in a lot of the big tournaments where all of the money was. Like the summer and fall skirmishes, millions were given away by Epic, but Mongrel was not allowed to be there. He wasn't even considered for an invite. And it wasn't even about the money for him. He just said he wanted to compete so badly. It's £2. Too bad you can't play the summer skirmish. Hopefully they'll change it, yeah. All I want to do is play the summer skirmish. I don't care if all the money would go to charity or whatever. I just want to play. So, Mongrel was stuck playing more small, unsanctioned events, but with the help of his teammates, he placed consistently in every tournament that had their doors open to him. He won several, including a substantial first place victory in week 6 of Friday Fortnite. Be careful, his head is really exposed at this point, taking even more damage, down to 34 health, and he's gone! Hogman is down, and my goodness, we are going to see, and he's going to leave that match, man, as we see a great match just ended. Mongrel and Dementos are going to take the champion. A 14-year-old has just taken over this tournament and won $10,000. All the props, man. On his line. Come on. That is amazing. It's insane. For a 14-year-old. I mean, come on. That is huge. And all the props to those guys. Yeah, all the props to them. And this is a shout-out to all the young guns out there that are aspiring to be professionals here, especially in the Fortnite scene. With so many youngsters swiftly gaining prominence, Epic had to make a choice. Do we keep the age requirement where it was, or lower it so we can truly get to see the best competitive Fortnite has to offer? And in February of 2019, they made the right choice. With their rule changes, anyone 13 or older could compete and earn money in official Fortnite tournaments. Finally, everything Mongrel had worked so hard for came to fruition. With the World Cup qualifiers starting Everything Mongrel had worked so hard for came to fruition. With the World Cup qualifiers starting shortly, he could now show the world what he was made of. Coming into the World Cup, Mongrel made a big choice, and he swapped duo partners. He dropped his duo Dementos and paired up with the Dutch mastermind Mitro. And oh my, they immediately showed results. First place in the Lux Cup, third place in the World Cup warm-up in their first events together, and with the way they played, there was no way these two weren't qualifying for the Big Apple. The qualifiers came, and they owned it. During the first duos week, Mongrel and Mitro dropped 105 points and effortlessly earned their seats for the finals. Unfortunately, the same couldn't be said for Mongrel's solo spot. He needed at least 8th place during one of the 5 solo weeks to qualify. During the first, he got 17th. In the second and third weeks, things didn't pan out and he didn't even make the leaderboard. Come the fourth week, he got a disappointing 53rd place. Maybe he was getting unlucky, or he got a tiny bit too into his own head.
Because truthfully, it wasn't like him. And with 1 week left, everyone was wondering, will Mongrel qualify? Even though his previous solo adventures were rough, he managed to make it. His fans breathed a huge sigh of relief, and they were now eagerly waiting to watch him play in the finals. But before that, a completely surprising switch up came out of nowhere. If you wanted to, we cannot believe here. That's right. Mongrel left Team Secret on good terms and moved over to FaZe Clan. FaZe already had a hugely stacked roster with Dubs, Mega, and Funk Bomb, but now Mongrel would be representing them at the World Cup as well. Come the World Cup Finals in New York, it was an explosive event. Only a handful of players managed to qualify for both solos and duos, and Mongrel was one of them. Expectations were high, and although he didn't win, he still absolutely killed it. For solos, he ended in a very respectable 13th place, and for duos, he and Mitro finished in 6th. Overall, he went home with $375,000. And that's a huge win. After he returned home, Mongrel went right back to work. The Fortnite Champion Series Trios event was announced, so now, Mitro and Mongrel needed another partner. They went with none other than Benji Fishy. The trio produced what was probably the most dominant trio we've seen in all of Season 10. These guys won week after week after week of qualifiers. It was like they were unstoppable. Pretty much everyone knew that they would win the finals. At first, they were performing as expected and topping the charts. But then, Season 10 things happened. A mech spawned right near their drop location, and they got pushed hard. Not just once, either. And they couldn't really do anything about it. No teams really could. Fighting these mechs was next to impossible with their massive health pool and ridiculous disruption abilities. So in the end, our trio finished 10th place out of 32 teams, which, all things considered, wasn't too bad. But Mongrel hated the results of this tournament final. Lucky for him, Chapter 2 in the next season of the FNCS would be a lot more straightforward. This time, it was squads, so a bit of restructuring needed to happen. To many people's dismay, Mongrel and Mitro split up, marking the end of an era. He stuck with Benji Fishy and tried out a few other players like Mr. Savage and Indretta, but ultimately chose UK controller legend Wolfies and the expert Frenchman, Natey. This time around, there were no broken We Win vehicles in the game. It was all about pure Fortnite skill, like knowing how to rotate, win box fights, and work together as a team. Turns out, when the game rewards skill, the better players tend to come out on top. So after weeks of fierce competition, Mongrel and his team managed to come in second for the squad finals, a result that Mongrel was much more acceptable with. After the squad finals, duos were announced, and that's sort of where we are today. Many were wondering if Mongrel was going to team up with Mitro again, since they didn't exactly separate on harsh terms, and their past performances have been stellar. But because of more recent showings, Mongrel chose Benji as his duo partner for all upcoming events. Benji Fishy has been absolutely destroying lately, both in the solo cups and team play. And Mongrel, well, he's Mongrel, one of the most consistent players out there, always feared by other pros and known for producing favorable outcomes when they're needed. We don't know how it's going to play out, but based on preliminary results, a top 5 finish is pretty much guaranteed. There's always a bit of randomness in how things can turn out, but still, for how well Mongrel and Benji have been playing, we see nothing but success in their future. I don't think there's a better example than Mongrel of how hard work pays off in Fortnite. He's been grinding daily since he was just a kid. First with other games, but especially once this game blew up. His mentality is all about wanting to be the best, and he labors towards that goal every single day. Okay. I'm insane! I'm so f***ing good! No! Thousand-
I'm insane! I'm insane! I'm so f***ing good! No, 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 no! Thousands upon thousands of hours of creative practice, scrimming, reviewing, gameplay, aggressive gameplay, really anything to improve. And the results speak for themselves. He's now one of the most popular competitors out there, with over 2 million YouTube subs and 1.8 million on Twitch, and a fan following that will likely live on for a very, very long time. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed learning about the story of Mongrel, his backstory, and how he got into Fortnite. If you did, consider liking if you haven't already, and subscribe for tips, tricks, and more videos on player history. Tell us in the comments down below who you want to see next. And also, remember to check out Mongrel's master course over at ProGuides.com, because there's a lot that this godly level player can teach you. Once again, my name is Kellen. Vem är du kvar? Säg, skriv hallå om du är kvar. Eller skriv hej om du är kvar. Vem är? Kanske en eller två solos. Nej. Jävla bil där. Like the video in the next 5 seconds, or you're gonna have bad luck for 20 years. I would not risk this, it sucks. 404, bitch. I said fuck school, pop because I made more than my teachers. I ain't learned a single lesson, come on baby, I can teach you. I'm a high fool, mama said I'm smoking too much reefer. Hejdå. Vad fasen. Hejdå.